Hei igjen. Det systemet skulle jeg gå gjennom denne gangen. Som ni har sett, de ulike sett å skrive. Før i tiden det var krångligt. Og det tar mye plass. Og det krever ulike sett å hantere den. Så i Europa har man valgt å følge det systemet. Vad betyder det? I TIO-systemet så använder man siffror. TIO-siffror då. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Och dessa siffror man kan kombinera för att göra olika tal. Oändligt många tal. Okay? Om du plockar bara en av dem. En av dem då. Så får vi en tal. Så tänker man på en krona. En tal, en krona. Och det är max 9 kronor då. Har du mer än 9 kronor så hamnar du till 10 tal eller 10 kronor, tänker man. Så här är det 7 kronor, här är det 70 kronor. Det är jätteviktigt att man måste kunna dessa platsvärde, alltså varenda plats som finns i vårt TIO-system har platsvärde. Om det finns ingen siffra eller det finns ingenting i det platsen, då pratar man om noll då. Istället för det pricka som alla andra. Och sen mer än 999, och vi pratar om heltal just nu, så hamnar man till 100, till tusental då. Mer än 99 så hamnar man i hundratal. Så det är uppdelat i tre stycken hela tiden. Så en tal, tiotal, hundratal. Och sen kommer man, börjar man till tiotusental. Sen börjar man till tusental menar jag. Sen börjar man till miljontal, alltså miljardtal. Varifrån kommer vår? Vi skulle gå igenom först den här då. Jämna tal slutar på 0, 2, 4, 6 eller 8. Udda tal slutar på 1, 3, 5, 7 eller 9. Så om jag har 395, det vet man att det är udda tal. Men 246, så det vet man att det är jämna tal. Därför det slutar på 6 ändå. Varifrån kommer den här... Vi ska titta lite historiskt på något sätt. Varifrån kommer TIO-systemet? Det står här. Det TIO-systemet som vi använder kallas TIO-systemet och började användas i Europa för cirka 800 år sedan. Det har sitt ursprung i Indien och kom till Europa med arabiska handelsresande. Så den som vi har nu har ursprung i Indien och sen kom det till Mellanöstern eller Arabvärlden och sen kom till Europa då. Därför kallas våra siffror för arabiska siffror egentligen, men inte helt arabiska om man säger. Det finns indo fortfarande, lite indiska där. Indier var de första som hade ett tecken för ingenting. Man kan säga att de uppfann nollan då. Det är så indier som har uppfann nollan.